Ja, velkommen til dist av Arjun i midten AB og HB. HB har satt av plasset. AB har nødtjont av plasset. Vi er ferdig ut i strømmen. Vi vil reisende i høyre og i utvarspen om en lytte løte. Det betyder at strømmen hender disten. Det betyr til at strømmen disten i midten UIF og TP. Lunsjene finner dit av heimasøy akkara. Liskiperne Johan Trost Davidsen og Roe Danielsen helst bak nannen. Så han det två lis som näka så jag tänker ju en seger så bär jag har bruk för tog. Hape skal helst vinna om det slänka och vi har möjlighet att få europeisk plats med en AP tar sjön det ströst för att släppa undan nio flytingarna. Så utlåter vi HP vi ska börja disten. Og domaren der, han er Østlendare, Valdemar Paulsson. Så får det strøn i gang. Trøntor Jensen. Levinstre, atter til Trønt. Så Johan Trost Davidsen, litt rann igjen av AP Holden av Baltin kommer retur om han atter. Og enda inn i HP Malverden og Teite Matras Jesson. Hape vi fra Benjamin sender mig verden i dag for balten her. Kommer han til Johan Trost Davidsen. Skjøta flytingar i løtene, men Abjørn reisende aggressiv Adamon, innkast til Hape. Lottene Gullborg Nilsen setter takklisten der. Da jeg kan råve vi innkasten til Trønt. Lettran igjen. Christian Morrison er her. Dimitri Jankovic færre borster. Inkast til Hape. Det er Roe Danielsen og ikke forstå han av her reisen i et frisparsk til Hape. Roe Danielsen til Dimitri Jankovic og så sier Uslensk dommeren at det var tid frispark och långt fram jag vart någon i halt inte var några centimeter av månet att jag tog det åter men lukar mycket låt mig bara få spela igång. Dimitri lägger bara ner mot Patrick Johannesson och för en Habjörn kall till från Benjaminsen och där frispark till HP. Christian Morrison. Trond Jensen. Så då har Habjörn kommit chatten för Alltså det vinster så ju kunna få ett inlägg här ja men inte nå gå dikt att höja bollen för ut och där vi rör Malsparklappe. Jo, takk for det, og her distren 2 minutter gammel, støvann 0-0. HP og Baltimore til å ha mest som verre, siden distren byrja hjemme, men det ikke haft nekker malmålaker i behøver. Nei, det går over for Fætron, han meter inn i AP i halvene, spiller natt til Johan Trost Davidsen, som satt nekker inn i økner halvene, litt så nian er det Roe Danielsen, som sparsker en retur nian fra HP i halvene. Trøntor Jensen til Granier, stått til fra Benjaminsen. Så det starter ut i venstre så gjør en å sitte et alle begang til her. Og jeg komponerer seg 17 næsene. Og
Bjørner flyttan inn mot Mine, og her kommer Trond Jensen, men Bjørner får han så eisen av noen ballen inn i Myringen til Johan Trost Davidsen, stått til Trond Jensen, langt nian til nummer 12 til Øssur Dalbo. Christian Morrison hever han ut i høyre, og så litt han inn i brottstein, men fer fram vi. Ötlund Johannes ikke nekker målmulighet igjen, så tror jeg om noten men Hape tar bia og distan og tar mest med haft bolten, Lukas Ujan. Ja, mot att flytta bolten öle väl så inom mittlen, men självklart Elbjörn inte har björn erkännande tann att det kommer att den sista tringen tar i Malmö skulle skapas att där få att större hovflå här och men det är ganska väl en Elbjörn har på något länge så där är som sista det som 60 där börjar öle väl och är ganska mer beinlösa spel och kommer att långt hamplast över. Och det ser ut till att det Lucas som har digitaliserat där börjar det sin öle väl och säkra bollen. Det är Ape som spelar sig av i bollen där från in i Migringen och Habjörner här där tight Jakobsen så tror om mot brottsliga matchen kan skjuta ger det snö skott och vi blockerar men de får färda bollen natten och så skjuter där och här skulle det finna Maira på sjur. Össur Dalpo för en risa möjliga ständer nästan på vid brottssparsplätten men räcker inte mål det meter så innan här skulle de ha på att skjuta. Stormal och här är det månaderna har på spel framan någon och akra nu är det beinleis spel vinna bollen och så är det Tide Jakobsens för bollen fram och skjuter och vi blockerar över och alltså för bollen öle går stöv ligger till högra bein cirka miskais 4 mål första meter ute men räcker 2 meter så innan men en god mål till hoppa ja och beinleis spel och ta öppna i beina så uppvärna och det konstigt jobb jag ganska få arbeta ganska synder fram av bollen och så vinna bollen och så sätta kötta stat ut i avläggaren Lucas som är ganska på plats tar vi det ganska synder trubbel att spela ska man säga sånt där har vi ett lis som steg öle väl fram mål och jagnen. Ja, det som Jesus Miran och Eknar Holm med missar han så och Abjørn kom färra hinvägen men så finna Patrick men Michelin i mitten han och Kara Nilsson bollen där inne så Taite Matras Jesson som spelar han ut i spelatter och Abjørn första ut i vänster så ju. Bollen in mot nummer 19 till Rokur och Flötun Jespersen film kall och de har blivit frispark lappet av världasnen. Och det är långt teacher. Så det ut i vänster så ju. Inåt till Rok som är satt bollen här där Patrick vi är ute av vänchen till nummer 16 till Åtne Gullborg Nilsson och han har bara Patrick in i 16 meter med Røyne så att jag sent ett inlägg ut mot honom men det var för batch och en Hapiera och det var inkast till AP och live i brottstad match så Hapi ut i högre så ju och det var Dion split attacka som vi kommer att spela för AP och AP center är 4-5 mans in och Hapi brottstad och så jag kan få på skjut här. Där kommer längt in och i 16 meter Roald Danielsen ska lära vidare och så alltid Trent Jensen och Hape som så färre han tar detta nyer och färresten sparkar ut från till Össur Dalpo och så räknar meter in någon för han vidare till tight men så kommer Dimitri Jankovic här och för fädra bollen och spelar någon till Malvern Chassar Hejen Stenberg. Hejen stått ut från till en villagare som så lite han längt ner mot Hape brottstein här där Johan Trost som skallar han åter till Malvern tight Matras Jesson. Och så räcker det några nya vid bollen Arimor Jonsson och vänstra backen för bollen åter här. Och lite grann i rum till Johan Trost och sen det mitt åtta för Ektan Brottstad Jameson är ute i högre vinon. Vill stäcka spelarna i rummet mittfältet till från Benjaminsen och han provar så en länkan boll ut i vänstra så gör de så att de får färdras ner det var inte Abjørn sparkar där och det var inkast till HP. Det teacher till Rog att till Ari Morjansson så kommer Abjørn i mitten. Trond Jensen för han Atamon Trentor vi gör det till nej affärs spaltarna bollen vi gör Abjørn från åter. Patrick Evran nu tagit vi millarna missar han så. Johan Trost Davidsen Evran ner. Genom Migringen till Christian Morrison. Christian vi gör det till Trent eller kväll. Nej, Abjørn kommer mitten. Så det är Rasmus Dan Sørensen som tacklar av från Benjaminsen och att de har nog blivit ett gott kort Johannes eller släpper han. Han släpper för tulligt det snart. Och första frisparken ger kanske. Ja. Och det är ju också med att ja. Ja, men man gör matchen i alla fall. Ja, la matchen. Men jag står så jag nu alltså Habli rör den här bollen och den ägg och ta Abjørn har bollen så är det synd det var beinleis. Där flyttar neckfolk fram Abjørn. Det här frisparken några meter in i och har hållit lite så in och i brottstein här Roe och från Benjaminsen som får upp efter honom och domar med att Roald Danielsen nu just frispark mot från och där frispark Happy in i Eknon brottstein. Det spalt och i kött 8 minuter framvis 0-0. Ja, och vi har haft en ordentlig mål att ta till
Östalbo så hoppa en gåvar stöv shit så nu. Men alltså vi så just vi fryspark över inkast nu Dian så kom natter längt inkast och så är det ölaftan Rodansen där skikt efter han röker ju väl upp och han har varit Lucas Fischer av kvar boll som är kommit in så är det bara placeringen kanske Abraham skulle bättre. Så bröder jag kommer då Jim mot backline stod fra till Christian Morrison lite trans in i bröstlinjen här är Flyer Happy med Abraham som får sparkan ut från efter. Johan Trost Davidsen färran i rummet vänster till Ari Moore Jonsson. Ari långt fram till nummer 6 Magnus Eilsson Jim mot backline kan han känna fyra Jata Jerans och Esne och Abraham ska landa från Happy tag mot jag plötsligt matchen shot så han för väl om man för mål det hade det var Ari som fick handa bollen och en utsökning mot målen. Ja, Tarrantnar som har varit här har Happy haft alltså först en stora möjlighet att hålla distans som kanske så skulle jag skåra på och så nu Ari Moore Jonsson. Ja, och jag hoppas är som man säger så det som syns att det mob 6 där blir det distan öle väl men så fan där alltså konstigt time det är very väl tant att halta det till tojna och boja till slut och som ta liksom dotter illusion av hästen efter och fått kanske ny till att spela och värre. Ja, Björn vill ha frispark på den i handen och Johan Trost men det var inte bruksla för toj så ser där gång ut i högre så ju Robert Danielsen kommer här tackla bollen där inkast till Happy och Levi Brossar Marticha Abe Christian Morrison här han lite grann så där röjna lite in i 16 meter när med Abe på en 4 färs bollen åter. Väntar vi någon hur touchar Abe rätt så med helt väl på bollen. Och så fan nästan ett inlägg och andra bollen till åter stång och kvar så till lucka vi att få hött ja och för vinner han tar vi nog en Habe som vi ska landa där och tar vi målspark till Abe. Och därför Malvergen Hejen Stenberg attacka. Det väl jag flyger först fram där ser så ut i en by sina villar för långt ner av vattnet. Och jag kände att det väl in och Happy hållna till Johan Trost Davidsen som vinner han så Happy men Abjörn får fätter och nästa boll någon kommer så in och Happy hållna vi nu så Samuelsen vill jag väl så helt att vänta spela in i Migringen till Karra Nilsen för en åter här. Karri och man i högre vid bollen så helt åter till Malvergen Happy som sätter in i Ekna brottstagen stått ut till Roa Danielsen, Roa åter till Hein Stenberg. Till Dimitri Jakovic stått till Karla Nilsen. Så prövar han att länka bollen ner mot Patrik Johannesson. Vi hade han i Ringstad och ledde på bollen färra. Och den har vi att hejtur i Hapemal och färra. Stått till Aramor Jonsson som är ute i vänster och har lite bollen i rum. Det är Johan Trost som teker mot det. Alltid i högre söjo. En ner där ja, Eknar halva meter från midlinjen. Johan Trost ner till Össur Dalpo till Rock, åter till Christian till Rock. Så rum med Magnus Eilsson kan få spela lötna Ivlapp här från Aramor Jonsson så kommer det inlägg från honom till Grölja väl. Här kommer hötte chans till Dimitri Jakovic och han skallar han där och hoppar till Happy. Gott all. Ja, fantastiskt gott all på tål och flida bollen kött här har vi inte så några närstingar och komma så jag högre så kommer Arvian och ölegon inlägg hörn inlägg så siktar mot Össur men Abraham får björk ut men alltså Abraham har spalt väl så beslutna. Öppna spark till Happy och där flyttar också fitta folk in i brottstagen. Där så jag kan över till. Och jag kände att det tatt in att mål någon där skalla och därför en goda meter och på mål och målspark till AB. Annars är inte några mål kommer och i hinon distan än och att Hofton spela B8 trus och skala och vi får klar för att spela UF och TP och det är nu får klar för det till att strömma lucka som där till att strömma hända distans som vi ser från här. Över en hemsida och kvf.f och så finner det ett lunch till dessnar här. Malsparket kommer nian och Happy hållna här där Johan Trost Davidsen som teker ner men Temjen John is go så han temrar mest med handen så själv och faktiskt han är vanda mycket stöv och kan vara skott alltså är inte till vänster det kan skjuta spelläges det är ju inte vidare vi från 4 august och vet inte att han nu just vi skottbancha så han är borster men han kan skjuta spelläges men tar alla de stora män där från vi alltså Jakovic och Danielsen och vad det är där annars han kan så samma rena jag syns spokes men det blir väl till att skjuta ifrån. Men tjej 8 meter utanför brottsagen har Björn sitta trutjamans i muren. Och som Johan säger så är SN Flyer kommer ner vi 5 mans kommer in i brottsagen och har inte allt fallet åter. Så blir det split. Och det är en till bollen och Kajeran han prövar skjuta men räcker i muren. Där här var han stått utanför brottsagen spelar så sent och åter till Jonas Stenberg lite trans in i brottsagen men här unchen tar mot det bara har på Malvergen tighter matras Jesson.
13 minutter farner framvis 0-0 mellan AP og HP. HP har van Teitur inn i Brottsteinen. Vi er til Johan Trost Davisen som startar sin ut i högre sojo. Regus några meter vid någon steckar. Till Froa Benjaminsen som spelar i Miverne. Och man är vinstra sojo till Aramor Jonsson, Stottler Råkaflöton Jespersen. Så lite av den igen i högre vinstra sojo är det tight, men Abjörn får han åter. Så prøver att sätta jetten där ute och Aramor Jonsson för fotlar för över fälter. Fryspark til HP og en runda gåare støv, ikke til å skjota, men rett og slett frem ut i tar av vinstre så jo, her opplagt at det er et innlegg inn i 16 meteren. Det skulle man också att Abjörn var starkare i luftspel. Alltså nu tar det stort så. Ja, tar det stort till röna till Armor Jonsson men det kicksar fullkomligt jag har Abjörn att spela där bort bara vi lossar det och att Abjörn. Ja, jag kan umynda mig att Abjörn är att det tar ganska större mån ska man säga stitt sändningar vid Frysborg så då att så jag till så är inte några Abjörn några örner ska man säga lossspel i rövra så och Dimitri och Robert Danielsen i kärnan. Så är det störst då. Prøv har Bjørn sett i gang ut i venstre så jo Dimitri renner ballen opp sparker så og så Dalbo tar man på et inkast av det der snø. Da vil jeg kaste det lengt nyan fram vi sojelinjene. Har Bjørn vinner i for den første. Trond Jensen her ned tatt vi milna spiller så om man ekna halvo til Johan Trost Davisen. Ballen der helt nye Malverianon spiller stått ut til Froa Benjaminsen. Från nya natter och AP-hållna med det Ari. Det var en engine om man ekna halva vinon. Det var en AP-are i Richmond mot Sylran så helt om man i Brottstein till Teit. Stått fra till Johan Trost Davisen. Johan Liena AP-hållna till Teit. Och så kicksar Elvin Sjön ut till högra batchen. Jag kommer Davisen så det var inkast till AP. En meter från midlinjen. Jonas Stenberg tycker det. Ikke se om, rønner å finne noen villegere. Kastar en sånn igjen, vil inne med det Ekvar Rowe som vinner med Karl Nilsen for ballen her, og skal så spille han igjen til Dion Split, men et nesten ikke finne han Trond Jensen her, men så misser han ballen. Abjør en naskast Brottstein, men fra Benjaminsen kommer i midtelen. Sparsker seg ballen nega nian, og for fædras ned. Til første at det for en Abjørner, tight hever han ned. Misser så ballen. Og Abjørn kom færa i hinveien, og derfor ikke ølja rota borster Abjørn og narska speklinje, og det hattna spark eller hva det, nei, det var malspark til HB. Men ikke nekker så skjønnelig moner av linjen. Det første kvarter vi da spalt nå, det 0-0. Nei, Abjørn har vært, altså moner er sjálvan et han at Abjørn er tryggare av bolten, og här var det för jag spelas fram till han blev gåvast över så att han just allt på här han faktiskt skall gå så är. Hur så ser det gamal igen till den stora möjligheten här till men det är ju en månad att spela stil Abel ma spela mer beinlast mot HB här kanske väl några gå bollspelare och mer för positionsspel. Ja, vi rönar där finna plats till ett inlägg ut i vänster men vi är så truster åter om man har millinna vi bollen kommer rum till Ekvan Roa Davisen Adrian. Stått till Christian Morrison, rönar bjå men här är resten av Stenberg, börjar som bollen ända där vi alltid för vi är färdiga av Jota Gerand har vi inkast till AP. Men jag tycker också om live, nu vet jag om du näfkurs sidor bunchen jag AP, ja nu är så några laxta träd men säkert bunchen jag AP, så här är ja, det är inte måste säga en ringebock. Nej, här är känt namn Bar Olsen, Sim Samuelsen, Jobben Drengastein. Som ju är kom natter till AP, Jobben. Så många så såna Simon han är så inte att domarsen så vet jag vad ska eller vad det är. Ja, vi har ju men jag var uppe framåt det vet som ett land när jag talar gjort det vet jag. Ja, jo, jag hade jag Simon Hansen jag hade jag avtalan är just hon att han släpper inte spela hämta disten så kan han börja spela för jobb. Har ben av inkast ut i vänster så gör han kastar in i 16 metern, tight hever nere vid backlinjen när utanför Brottstein stått fra till Aramor Jonsson till Rock och till Teit ut frater Rocker och så bruksla för Rengstöv emot Teit Jakobsen. Seichan och en halv minut färren fram vid 0-0 och vi har inte fratt om några mål och i första och i fokla för ett lat toft och helt så inte mål kommer en och idé. Och femte distren och i 15:e omfärre han vill klockan 6 klockan 6:15. Distren mellan B6 och 32 och K och jag har resten utvarspar här i utvarspen.
Och 4-2 i jar Jonas till NSOI mot Voyaging Chicago kommer ju slita NSOI nu där. Alltså en låta sig där var onnjentist men rävligt för Voyaging som ju var 8-2-0 och bränna Brosbars. Ja och också som FM like en time. Ja, ordentligt där får i upplösning mot det sen hålla jag så där väntar ganska ta i Rona som skora det första målet och löd i 18 att ta man själv Wattmar ut och bara han som var ut och tar ju störst i akkurat om hur ska det ta kan man roll sig att och ta lada Lucas med Korsna Rona som kunde få fädrade och tar sagt det och tar finke fädrade men så finns det hur ska lägga en tar för att eller tar föla väl att ha skott sig själva på foten att det var inte så det fullständig kontroll och i förra ja och bränna inte ett brottspark så ja, tar i det så öl där inne men så fick nästan Ronavik och komma förboja så här det vi att om det kunna vinna dem ska man säga att de helt stora goal i någon men Kaspergel är ju så till upp och blir konfronterad så att det ser faktiskt är gott ut av Ronavik och i distan mot KI utan noll distan stabilitet heter arbete otroligt väl och det är ganska mangla lösningar och det kommer tror jag att det borsa från kanske fyra hållar jag där var öliga tillvand just. Apia bast någon här den att sätta kalla på chatten i högre så ju har på för Fätranon. Är Mor Jonsson. Men jag får finna sur på mina men Apia får han och kommer så i chatten ner där nummer 23 Rasmus Dansörn sen kommer in i brottstiden finner Patrick eller finner några nej han får fram vid Ötlund men här är en ja, här var det möjligt. Ja, en god stöva men Elders ligger att här två Apia som kommer in och bjöd sig till men Elders ligger 8-4 där. Så kontrar Happy hinvägen Tide Jakobsen kommer in och i brottstiden renner kommer till skott. Christian Morrison skjuter men om man fyra mål. Ja, men att det är alltså från Happy är en god stöv men söbrarna växer så Happy kontra och bollen vill lagda till Christian Morrison har så vänstra ben bant utanför 16 meter god stöv till Christian men räcker om man fyra mål. Så det var väl en näkter ska man säga Malmö like är snär mot till Evn Christian som har något att svara i bojen som en hampla gå Malmö lägger till har åt nu för inne så. Ja, här Björn AP SNL kommer ni igen och har på hållna att Ulberg Nilsson här han så långt ut i vänster till Jonas Stenberg som rönnar för om man mot backlinjen kommer att inlägg när vi tacklar ja. Tide Jakobsen inkast till AP. Vilket så länge från hotna flatchen och tror. AP ut i vänster så i AP nu vi skulle. Så spår Albert placera folk runt om Roa Danielsen där till bollen han finns han här till och har det så eller så. Ja, och han är stark i luften men tar välja kasta han stått ut från till Jonas Stenberg kan komma med en inlägg nu men han vill så tackla ut igen ska lägga den fyra för han att ja där han kommer in i brottstiden kan skjuta nu är man skjuter så bänt och tight Matras Jesse men en fin mål där Church upp. Ja, fin runt och Jonas Färran visar jag syns rondale ganska en tvär tacklingar och han vinner han och kommer han går stöv jag syns det vänster ligger till högra ben och skjuter men han skjuter bänt att tight så att men han placerar den lutsen det bättre så tight det vill inte komma på arbete här men han skottar runt från AP här och då kan man inte någon första ordentligt att chatta hem allt ja. En och två minuter farner framvis 0-0 mellan AP och HP här det HP som för all upp Armor Jansson vi fotlar för ut i vänster kommer så vi en inlägg med Dimitri Jankovic 4 och så vet man för till hotna när för till inkast istället 4 inkast till HP. Så det är så jobben till en Ari av vänstra backe som är mer ska man säga allopcenter mot att han häver ja kanske inte ordla väl kräfterna och körla väl form det ska göra av plavan och att försäljja men det överskar han att komma öla näck fram vi. Ja, han och Magnus Eilsson har kanske näck vid den vänstra så ju. Inkast stått till Össuralbo så för till Magnus och han kommer in 4 och det Dimitri som han färslar sparkan borster. Christian Morrison över han vi bröstar matchen lägger så fram till Trant Jensen skjuter han får bänt och Hejen Stenberg, bänt av Hejen Stenberg med rattliga stormål där skulle Happy här och Hejan rakt inte långt fram allvägen och så en god mål där för Happy läs upp där. Och minner väl det kom fyra stövna som Christian Chimroya bolter över lagt där lika som flatt och lycka till skottbenet och hesa för när det vänstra benet så Trent och man har räkat så mitt av målman natt. Ja, alltså 22 minuter farner här och Archon till 0-0 mellan AP och HP lagt med högsta gånger i Hinnenbaum-distan som är igång. Och vi taltar fram här av Strömmen. Råkor av flöten Jespersen. Men finna tight, men Roa Danielsen kommer i mitten. Och så matar väl av Ryspark till AB.
Det var så stort att Arne Gola Fettler alltid från är en liknande stöd ju Anne och nu då Tröntor och som att det ligger av matchen någon till Gulskors men nästa för och liknande väder så Fettler väl hemma vid Gulskors. Så har vi att det är framvis 0-0 i mitten UF och TP. Och så lite råd där sen i mot Brasta i matchen har Björn Skallan och Fairtight och Fätra någon jätten geran. Och vi ser att det är en rättliga jaunlister som där spelar här och i Fokla 4. Från Benjaminsen till Jan Trostavsen. Lite sån men jag har börjat få fett från någon. Det gick för Roe. Christian. Lasse Alpo för att få komma igenom inläggen Ragas och Jonas Stenberg att över hotna till Hape. Jakob hörde mig. Jag var så jag försökte vad det är att han vill vara på nu. Så för Hotnas Pasch att komma. Så vet inte vad det tar stått. Nej, det sätter han tatt in att Malnon. Inkast till HB. Jag var Roe till Trond Jensen i Migration. Och alla vi natter till Tight. Annars är Michelle Eisen 0-0 att Hafton i mitten Beata Trusch och Skala. Jakob är jag på nu. Hej, det är ju något läge. Så jag vet att det är något spännande jag ska här. Api och bollen ner. Från Benjaminsen sparkaborster. Dimitri Jankovic. Och här är det så Jan Trost. Det går ner. Och åter till Tight. Patrick efter honom, men först för nian. Och så spelar Tyron om man till Hejen Stenberg. Jag ser inte slövlöta i resten av matchen. Ja, alltså det är akkurat som du Jonas ut och hela har börjat väl men akkurat som Abraham är raster och får dem det så det har några möjliga vägar men inte större än men det kommer ganska. Jag var över en ledge någon här. Magnus Eilsson in att vinna Dimitri Jankovic basketbollster. Så för bollen ut och att han har nej inkast till HP. Det råkar. 0-0 framvis i mitten AP och HP 26 minuter farner. Nu fick HP hoppna spark. Där vi rör råkar och Flöton Jespersen och för att täcka till. Jag var tidigt nöker stort och nöker hade valt att sända in i 16 meter. Jag vet inte hur det hästar för Christian Morrison som blir bjöds till. Men han sänder in på stegen. Det lyckas vidare för skott av. Kan vi så skjuta där. Och här är när vi att HP färden att gå alltså mot mål men det vill liksom blockera ut 5 minuter omför och så hade bollen för det och det var nog tattna spark till HP. Ja. Så hade man spark nummer 4 till inte sälja god kvalitet men att jag så släpper han hoppa in i 16 meter och hoppar vidare för det att de får skottar och där sen för kroppen 4 och vi nästa rond så går han ut till Hotnarspark och får något. Roker center Hotnarspark 4 tatt in av målen av Björn Skallan från Trond Jensen sparkar ut åter till Rogue som kan inte komma vid någon nutchen lägger det igen så är det första färg. Och så bruksla domaren och tamma vi rängst och var kanske ute som Roker och Flöton Jespersen stod. Ja, det som händer Hotnarsparken kommer och bollen vill skallar ifrån så vill välja li ju alltid flita li en 4-5 meter kött igen och så lyckligt sport ja. Och Roger ska vi se värn på att det är bollen kommer ut från Trond Jensen och i längst. Det är funnit med sina brukar vi sluts då. Men så har man en korridor in och som inte hör och ta förra stövan som Hotnarspark kicksar. Det har blivit mer farligt än. Jag ofta tar man kan rocka några Hotnarspark kemer så vill jag där ska man köra större män sjöjet det så att vi vinna som regel men det Hotnarspark kemer som är kicksar så är det mer sen det så 50-50 för första vinna. Och 0-0 så vi vant och ganska också smala men det vi räknar det slut man inte kan bruka det längre. Nej, slett inte och vi har haft det vi har haft några möjligheter och har på den här varit här stinnare till något gott ju så.
och har haft mer av spel och det ligger väl eisen i tog att AB mer så ligger som skipa sig på så att kunna spela på omställningar så kontraspel och har bara större money som gärna vill ha bollen och boja ett möjlighet. Vi kombinerar där sig ut i högra så ju sända så inläggen i AB Brostein Road Danielsen sparkar han utifrån Johan Trost kommer ner efter någon och Trond Jensen här nu. Några meter in i Eknar Holvo. Från Benjaminsen vid särfärden här åter till Trond som är ute i vänstra sidan. Från om man nu högra till Ekvar Davidsen. Christian Morrison. Jag kan så med Abjörn komma i mitten så börjar Stern bollen Abjörn får ta nästan Trond Jensen hävrar ner vi släpper från vi Karra Nilsen men så kommer Abjörn sparkar han där och tar inkast till Hape så snär mitten i 16 meter kan ställa långt fram igen där Christian färrar ner Christian Morrison även Abjörn och Richard Karra Nilsen som Elstran och så kommer ta nästa och till Rasmus Dansersen sparkar han där och inkast till Hape. Det är som stövon, Roker, Flotten Jespersen kommer bjåstil, och Attor valde en sparskare där, och hesa försökte Jonas Stenberg. En kastar Ludsen långt framme, några meter långt framme. Kastar man mot verkligen till Christian Morrison, och här är Rasmus Etronon. Lite bulten upp i loft, men i halvtiden är vi ute, och det har varit hotna sparsk till HP. Det har haft något snäck hotna sparsk, men det blir ordentligt av damage, ganska sent. Och så pratar vi att TP har lagt sig 8 och i Fukla 4 alltid är så att halven är ganska lugga få av 8 i utvars men det så läs ut. Ja. Hotna sparker kommer väl in och i brottstein alltid det Road Danielsen som skallar han ut från Rasmus Dansersen här men Trönto från Eln och kommer in i brottstein ut i vänster så ju skallar kan en fyra med räcker att Abbe på en nytt hotna spark till Hape. Nu är det avstrust då Abbe Mali här. Ja, och har vi kanske inte spalt så öliga skilla gott så löd och det rullar ner på jag kan nog för det stått Abjörn är klar Trond Jensen för han ska lägga en fyra men räcker av en Abjörn så var som affären nej det kan få ut från till Roker lite väl in och i brostein och ska det här och ska väl från mot Christian kan skjuta fram han lägger och åter skjuter han upp och jag har inte sett det ofta från Christian Morrison mot till för tekniska förläggare han häver att skotten kan för ofta omaför. Det är för omaför och faktiskt i rymda gåenstövon här han inte är under truste så väl vill sagt han skulle rakt men så finns lite 3 för lätt att ta kan vara. Ja, halva timme färden här 0-0 mellan AP och HP. Låt oss höra Gustav konkurrerar stan i halva vi tar finns mål Maria. Ja, det har finns mål på plats i det och det står med en IS och TP Einar Larsson som fram och så kommer de alla. Perfekt. Karl Nilsen. Så har Björn vinner igen och hon sätter en kontra igång till Roker vi fotlar för. Till Aramor Jönsson. Det är Magnus Vissar men spelas in till Roker som kommer in och i brottstein men här kommer så nummer 8 Dion Split i mitten. Så det blev akkurat det när Albert Addo som tar sig om igen. Han är väl vart av mig. Inkast till AP. Jan Trost Davisen till Froa Benjaminsen. Röjna sig Jötnen, men Dimitri Jankovic kommer här. Sparskar ballen till. Nej, han först där. Det här var vi har det till nummer 16, Otna Gullborg Nilsen. Nils Patrik Sofferbassen ut. Inkast till Happe. Det är 32 minuter farne nu och Archon framvis 0-0 mellan AP och HP. HP kanske haft, eller att ha haft de flesta målmöjligheterna som har varit just ner dist någon. Jan Trost Davisen vid någon här. Man är högre till Jekvan Roa. Till Christian Morrison. Sätter fyra, kommer om man mot backlinjen ut i högre så vi har Roa Danielsen ett ser och Roa först tackla bollen där till ett HP inkast att vi har någon Fletcher och det där högre. Det blir det AP inkast det blir det. Han är dock rakt Christian Avennon. AP inkast. Kastar bara nian vid Sylingna.
Reina så sparska bollen vi gör det ett som så är Rasmus Dan Sørensen för han är med så bruksla domaren och jag vet inte om det har haft bein och högt loftet ganska Johannes de har bra short ja. Eller bara det ut det kan se nej frisparklappe. Frisparklappe under Gerard stunder så kunde flytta några fast fram men jag vet inte om det heller vill jag sända stort rock och spel ganska snyggt för Chamber Engineer där. Vi just neck vi kommer ner i 16 meter än och 4. Och så kommer där Johan Trost Davidsen Chamber. Roger Flöden Jespersen väl ut i högra så ju kan sända inlägg här. Det är en 20 meter in i AB hållen i utanför dem. Jem Dam inte några gott frispark på ett och fått när jag någon AB Radikal Nilsen som förran sparkar så nian och AB hållna och vant jag bollen för ut. Ja, det är en inkast lappe rätt jag längtat att jag tar rätt nu halva. Ni kan då Davidsen kommer att ta det. Det är så en god stund till dessa fem. Abjörn resten kommer nian att täcka där Abjörn upp som stannar att vi men Trond Jensen kommer så upp oss till. Även Abjörn Richard spelar in till Malverian tight Matras Jesson har lite nian och Abjörn är i Rowe Danielsen men Abjörn vinner den nästa bollen men så kommer Rowe i mitten och finner Dimitri Jakovic han spelar till Rasmus Dan Sørensen in Abjörn nu det vinster så ju stått vidare till Adna Gullborg Nilsen. Efter till Mar Fyrstan till Aron Clemensen för kort men Anche Frispark och så kunde Habjörn för hinvägen tight Jakobsen sitt förra ut i högra för Eltor och Karl Nilsen för kort Frispark till Hap som just som stöv som Jan så första goda kort i det. Jag fattar till Karl Nilsen. Och då fettlar det lite OF skilt att han har att först är det frågor som kanske kan finna ett och så är det att en annan har bättre skulle vara för inte page att loftet och så som säger vi till han nästa vers men så fettlar han arbeta som det var där. Ikke det her ikke sånn frispark. Nej, det är inte. Det är spalt rätt. Christian Morrison för att ta det hessa för så blir det nog skruva vid vänstra benet channeln in mot Malen. Och vi kommer nog fitta falt in och i Abbe Brostein det kommer tatt in och lucka vi vad ska vi göra så är mer pura fröjer och här Stenberg vi fighter sen i och han Bjarkar med stor Habbe Malager. Ja, men det kommer faktiskt att håll kicks av frispark här returen kommer och Ari kommer från den vänstra bak i rum och rönar vippan in i målet men här inte så stora och Bjarkar här och men det är alltså Habbe som har haft där ska man säga. Det där går runt där så att ja. Ja, och så skiljer vi att det är åter kommer mål och i Örendest det här är 35 minuter förrän vi börjar framvis efter första mål någon av Archon men låt oss höra kvar hit kommer. Ja, men hit är också att det kommer ut på klart till att måla så att en lägst nu och för det som är skåra nu. Att OIF har Jauna och i Fuglafjärd mot TP är Happe som sitter alldeles igång. Christian Morrison Littran inne i Brostein. Det är Arimor Jonsson. Tröntor till Trost Davidsen. Jo, tack för det. Här är framvis 0-0, men har Björn sent ett inlägg i AB Brottstein och Karin Nilsen skallar han ut från åter. Johan Trost Davidsen som överran stått åter till Christian Morrison och så åter till Johan. Jag hade ett AB-bein kom i mitten här, så det var inkast till Hapen, jag kan med sig in i AB-hållene. Och så som vi satte bollen där och inkast till AB. Men så hoppas väl att inte styr vi ser att det är in under skolan där vi då så ser det som strömmen att det är öliga smått spel där får ju så ja det får ju och Aberner fylla liksom kör rum uppe i fält och välja väl fyra så Aberner får skift så och det var ganska störst helt att börja vi hoppas att klara att spela bollen shootar från så nu räcker så nu det blir fänkar i seriöst här höger så ut hemma och Atlantis lätt spel till Aberner att välja fyra. Ja så Aberner har inte kanske på sån offensivt men tar stand och välja ta kommer ju nägar riktigt om det är och alltså muntligt kan man kunna räkna med det så att han får forma sig cirka så har Aberner mera bollen och avläggaren större mot välja väl och så
vånen på få gå stöver där det kommer färre och så mata alla. Ja, men det är inte så negativt. Det är en gå stöver var här på att nästa stjärnan inte la ska man säga no väl så men har bara nekva bollen och har haft det bättre runt där. Och här är där komponerar sig jätte med att kicksar så ställ bridgen för och längt och för tag och det var målspark till AP det spelas i 8:30 minuter till 0-0. Ingen Stenberg för att ta till. Men det är så att det kanske är lite mer på AP så premisser så är det en gånger till att långt där vi hälsar någon och långt fram kommer har björnar alltså uppåt långt fram kan man räkna vi så må vi sagt någon så joker kontramål. Ja, alla så TV men är speglar ju på att man ja, det är inte farligt men i modelbanken alltså jag har där ju några spelare där kommer se det in och isen ut och ska man köra alla spel och de som samma sen Mar Juggen brought han spafflar det ner nu är det så bra men det möjligt kan komma in och så klarar spela en 5-4 ja det måste ligga där. En plats här Santo Jensen har han Narska Sportstein och AP och gå över en god vinst till Aramor Johnson så säger kanske och Tulja Johan förfärdrar någon helt nere vi har flätcha ska släcka han ut från men AP kommer i mitten och få en spalse på ut och så någorlunda men missar så bollen här Santo Jensen har han ut i vinst så ju för fram vid 2 mån Abjörn kanske 3 mån om man har backlinjen nu kan kanske komma igen inläggen nej så vill bollen tackla där och där vill hoppna spark till Happy och go action ner från Santo Jensen. Ja, fint men jag hade att nästa mån att nu alltså nu så sitter Happy faktiskt Ödlund har styr en goal där som kanske haft en ordentlig goa farliga runt men Abjörn har varit där pura styr så jag kan inte löta ja men som sagt som du nämnde själv Jan alltså Abjörn är helt att följa så rymliga trickar skilt att han något att så Abjörn kommer slä helt stort Roker från åter ut från trend kan han skjuta han men Abjörn skott ut mot honom man så välja att spela den ut och i vänster så ju att Abbe Benjamin är här det var inkast till HP Christian Stott till Aramor Johnson är väntar vi bollen här och Ravisar här tight för en kort frispark till HP nog så väl in i AP hållen en lut sen ut i vänster så men lätt ut till skjuta men det kommer flytta fast fram till det ja inlägg så jag nu AP general flyer frispark och till det snacka vi möjligt gång runt tackar det kött ut till vänster till Christian Morrison AP är inte helt klar där lägger väl en fyra men så ska över ut från 4 minuter farner här och Archon framvis 0-0 men målet här kommer Ärastanden ja det tror jag Piotr tror jag att 1-0 mot Skala för det vet jag nu. Piotr tror jag 1-0 mot Skala för det vet jag. Jonas inkastan här. Och så pratar han lite inom vägen där det var en general längt den där inne i tight matras men lugga vi att det är split för under bollen upp. Arja med vinner bollen att en goal där till time on there. Carl Nilsson. Och så gör han så lunch över här. Men var det bollen? Jo tack och här för kött av 2:04 minuter farner stavan är framvägs 0-0 vi börjar framvägs efter första målen och här är också med en låta kvar vi inte har haft några målmöjligheter Jonas. Ja. Men har Björn har haft bollen med på den men har inte evna att ska man säga spalta Abbeverna som tur över och passet är gjort för lat och vi vet att inte flyta bollen och kött och Rasmus Rasmus Sørensen där ska spela in och skjuta räcker av från Benjamin sen här det är liksom så är där uppe och vi kör Abbeverna och man börjar rätt att han ska få på så men här är det Happe Tide Jakobsen så det fått la flera när ska spela in och Reina kommer fram vi Dimitri Jankovic och så är dömt för obstruction simpelt alltså att Dimitri Jankovic han Richard Jossa Brian och ställa sig för att det nog är ja så champions park och så fälls lite Jankovic vet att han renner inte så tight upp i röver så han får bara in renner på nation och så kommer tight klättrar på man på den närmaste
Men en så kan man kanske köra fram. ja, och men det är fantastiskt god ska man säga för Jankovic så är fantastiskt gott värspel till att det ena som möjligt att för stäcka mannen på en pena mata man säger mannen. Men nog så spukst är detta men minns inte mer som AP i frispark för en touch mot så igen helt ut i vänster så ju av Brottstein men inte så att det blir väl till att skjuta ifrån Mattias nu har för att göra det. Roker och Flöten Jespersen stänger valt någon till Christian Morrison Eisen men här är en stäcker eller det ser ut som att Tight han fick helt där han blev stäckare av Dimitri. Han sitter valt nu. Han hejer nog syns jag tror blagen framan undan Eisen ja. Det var ju hört alltså det som jag visste han bara något som förrar undan så att han är roan. Men han Tight hejer tror blagen framan undan han finns ju spark eller vad det är vet jag. Och jag alltid att det blev ett gott kort till Dimitri Jankovic för att det är men det ser lite nästan att det vet inte om touchen för sig att så det vilt. Och det är ganska en så snackar man om kan spela det är väl en smite för jag på han är väl en av likarna i Alps spelen som häver ganska isen ju där är mest isen inte och isen det snur framan undan så då hur man öl ofta sitter boja att Tiger ett landa för att det ska hända några framåt va. Så att det hos onkel så alltid att han över sett så mest och har blivit så där. Och självt om du inte gick ju väl till hopp ja så är det öla på så att det är ganska en av de längre mannen som gånger främst. Så halde det för att Lars att ta frisparken där där snäck protekta Christian Morrison täckte lite in i brottstein. Och för Jätland så skjuter han till Magnus Elsson. Och Hejen Stenberg, Bjarkar och då rätt han in till brottstein och så sparkar bort och så vant nu. Hade var en hample stor målläge här. Det är en rätt stor målläge här. Att men gott skott från Magnus här men Hejen har placerat sig rätt in i Signy och fär bollen så bara inte Asio och vart fyra och boxen så väcker är det nu. Men det är framme i samma minut till er Habern som hävar bollen mer och till Habern som kommer till det gåstövna. Och jag försökte vara halvläkare, kanske en sista möjlighet att få ett mål här. Christian Morrison in till Trent Jensen. Och där får väl spaltan ut i vänster till Arimor Jonsson. Narska Brottstein sitter fyra, kommer så in i Brottstein. Vi får fram igen men så blir han tacklad och Tight som kommer för chatter för bollen. Där går långt ut i vänster så ju. Och så spelar det fina mellan från Benjamin sen kommer ner Björn Stil för bollen sen långt rätt i bollen. Littrans om mot backlinje. Jag vet inte hur författras ner till en Abjard Aron Clemensen som sparskar han där och tar inkast till Hape. Armor Jonsson för att ta det. Vanliga like till en E-färden. Han ska domaren lagt 1 eller 2 minuter så att och stäcker över med andra just för låt oss se ta i title här. 1 minut till lagt så att från Benjamin sen för bollen här. Lite alltså in i brottstein och kan så han hankar i luften han låter Rodain så den sparkar bort så detta för Christian Morrison man får alls inte skott av bollen alls inte. Är det inte synd så sjön hade Christian Morrison i mun till kan det nog det kan allt. Tröntor för bollen ner ett inkast och man i högsta till Tight Jakobsen rönar kom in i brottstein och man mot backlinje och så vill han skoppa om kort för inte frispark kom till nästan samma finch allt igen. Passen kommer ner mot Milin, Johan Trostavsen, stått till Jekvan Roa. Han har helt ut i högra borre. Stått fram till Christian Morrison. Joar L. Ska lägga inlägg med läkare så en avgörande tacklar han där. Där vi inkast till Happe. 5 sekund efter 4 lägger Happe inkast helt nere vid hoppna flatchet till Tight Jakobsen. Efter till Christian Morrison till Jekvan Roa som lägger han väl en 4. Och kvar under handan till en avgörande som vinner han kommer upp till Armor Jonsson skjuter och han för längt vi så nu och som och låt och brukslar usländske domaren och säger att det halvläkare här Archon och Stövan hon är 0-0 kan ska se om för halvläkare. Ja men TV har som över dominera och där har haft stora parter spel någon och där har även haft ska man säga målmöjligheter till har lagt 8. Abern har varit och där har just här över mentor men har haft öliga ludja bjå på framåt och vart och att där har man så nocka gera för att ska man säga välja 4 hopplarna så att Abern ira sig väl lite syndrom att det kanske inte har finns ska man säga gång de matchåden så där har vi så hamplig målmöjligheter alltså inte sån här in i under 5 meter alltså helt under för stor Luca Magnus Johannes som men han har crusher som här som för Bjarka. Men jag alltid har haft nog av ska man säga sån halva och nästan hela chansen till att haft en rymliga grejer lastliga så Abern har mer att arbeta i hållet än ganska Abern här. Ja, men det är alltså 0-0 här är tunneln mellan HP och eller AP och HP vi var rätt om Ekorsteg.
Hallå, ja, Leivor Witter klarar att Laura Thomsen. Ja, vi börjar bara. Ja. Satt ni alla om att börja här. Ryssland inte domaren för att brukslag för att löta distan gångt. Här börjar igen. Karin Nilsen. Länga bollen igen mot AP Brosteinon och från för skörtliga sparkan borster. Magnus Eilsson här till HP. In mot Roach of Lutty Jespersen. Tight Jakobsen. Vi gör det till Armor Jonsson som räkar av en avgöra och alltså halva minuter i färden av sättna hållet och HP vunser ett hotna spark ut i vänster så som råkar av Lutton Jespersen för att täcka. Sentarna 6 Shemans in i AP Brottstein som det är centrum utanför klara att ta emot i måste komma ut där. Tatt in att Malmö och ska lägga ut fram. Så det Rasmus Stan Sørensen som sparkar han igen mot Mine här som det bära i kan Road Davidsen så har ju tagit emot sen i midrange. Venter först att tillbaka den men det är så. Tighter en länkan bara står man då i vänster så gör den finna Ara men för längt då för det var det var spark till AB. Ja, onka breytingar alene om jalla unshifting. Nej, här är en Stenberg för att ta den. Alltså det är lite låter jag har behövt i regionen och det är inte nej men det Nej, det är så. Det är också ända äldre som kommer från ontan här till upp mot här att de får några kraft att man bara följer vi sändningen fram efter nu och bara backa lägger. Tight Jakobsen här han ut i vänster så ju väntar så sent vi bollen någon in i midrange till Jan Trost Davidsen. Och man i högra så ju till Ekman Roa Davidsen. Så kommer han med någon inlägg för själva hatt och men finner Christian Morrison. Men så kommer upp i mitten och bollen ändar in i Malvern Hein Stenberg. Ständ vi bollen någon en låt då. Ska han sätta ständ och lunch så där så ut till Roa Danielsen. Rowan ner mot min till vi lägger men det missar bollen som Jens Ferran till Magnus Eilsson stått framför immigranten långt ut vänster till Armor Jonsson som kommer ner vi nu. Men det kommer man verkligen inte in i brottstegen men very väl skärma över här av nummer 8 Andreas Smith got a very spel för honom skärma bollen så har det och då nytt målspark till AB. Men jag hade vi kunde långt nu se över till att men så vi tror att akkurat det samma till Harper som är till man ivrig och få trusta upp i läkarna ska man säga att av ödlen så att spårningen är om Arpen är större man skulle kanske sätta några offensiva läkare in och runt högt mar så där så alla tojna är ska man säga av hälen som där har varit med en personal av dessna så att jag tycker inte att Harper missnöjda allt att få göra något omsorgmynten värda samma. Ja, här är där efter Abjärner sparkabollen Borster. Här var det ju i vänster så ju så är högra så ju så showen. Vi kommer från Benjaminsen in i Eknar Holva här han spelar han i rum till Andreas Davidsen. Vi så Eknar Holva vi någon räkrar center ut i högra. Lite så bollen ner mot Magnus Eilsson för han vill lägga det geran. Det är Christian Morrison som Narskas Brottstein nu chape spelar om mot backlinjen till Ekman Roa och så kommer han i fyra här är Roa Danielsen från från Brottstein efter med Christian från efter lite så in att i Brottstein. Det så vi ska lägga ut fram. Armor Jonsson tar med som kringset av Brottstein lötna neckfat bojar sen inlägg här inne Trent Jensen för han nu stått till tight Hevran så där nu vi så linna Armor Jonsson långt rätt till Trent och så helt man mot Mine men här är fejlavring och som från Benjamin fightas ju ena tackling och han teker Patrick Johansen och nu Narskas stanna så en god kort från Benjaminsen. Jag vet inte vad det är så vi gjort det där. Det är just några frispark och här färdas goda kort. Akkurat han hade lei. Jag ska snacka om oss. Han teker han är akkurat för sig och mer vid teachen och han har en lucknande här han slapp häppe fram men nu var nog. Och det är bara nästan Arshall var det millinjerna. När går ju i högra sidan Dimitri Jankovic för att ta den. Apen sentarna 5 mans ner mot i Habe Brottstein. Så han får helst att ta det längt. Jerry Nice kommer ner mot i Habe Brottstein.
och liksom ungen upp här som förfältra som bollen så vidare. Jag var ro i stället för högra backen ut i högra så jag stod till Christian Morrison. Så det är bara tempo att ha på spelen och nu sätta fyra men så kicksar Elbridge just kan upp färda i en kontramålläge här. Narskas Brostein och Rasmus Sørensen och så vill han tackla över och kvar förfältra bollen där Gera. Habjärner från Benjaminsen men här var vant jag för missa bollen upp spelen och Habjärner och Rasmus han sätter fyra och mot Brostein men så är det hinväg nu. Nu är det AP som kontrar där. Twitcher mot Simon nu. Taj Jakobsen för fram vid till Jakovic. Läcker den fyra och som så en fin Eldring och först flatt men här är bara ungen vill klar att ta emot oss ner. Nej, här är ungen som sätter turbo till. Här skulle det ganska vara Österdalbo som skulle sätta turbo till och så har han en så jag sätter den i kassan här men bant framan undan AP en öliga gå kontramålläge här att kanske Patrik skulle vara spalter till han har haft att vara en lite bättre stöve men ända så vi omkom alltså och ta missa har en boll i uppspelning kan det ha gjort rättliga Skölland att det vill trycka bollen men missa här och arbetar öliga går stöve men kvaliteten ja han värder sig ordentligt att gagna det är såna stöver upp ska gagna det är så Skölland där är som kör framma för min och här kommer en öliga går stöve men så är det avgörande kvar man ska göra man ska dribbla man ska spela och form fatten skriva vi för att jag kan just för Carl Nilsson spelar man i vänster. Bernhavan lite så in i HP Brottstein Patrick i rättron här med Tion Trost Eisen. Och den där vi att HP Lische på en färbollen ner. Sparkar han där och det har inkast till AB. Blev han väl in i HP hållen. Och Jonas Stenberg alltid för ta den night har vi nog Rasmus alltid. Dan Sørensen. Sandra trycker avgörar in i HP Brottstein och på heter bollen. Kastar han nästan in i Brottstein men alltså fullkomligt jag ska efter inkast kastar han högt till Trond Jensen. Ja, så undrar vi avgöra nu till det här inkast stöven här och här var också kastar längt in men Jankovic och Rodansen vara ska man inte attra av öllna. Det har varit att det farliga det där stöver som kommer som regel att när de bollar och ta vara ro i öliga ska man inte isen till timern. Nu valde det han attra vet man så uppåt mer av är Magnus Eilsson Ferlatter. Taj Jakobsen. Det är ju vinst så ju Narskas Brostein nu om mot backlinjen som ett inlägg här men att ta tekur Hein Stenberg Abel Malver. Shame not to find out sätta hålla ju framvis 0-0. Annars med minnes rätt så var det 1-1 och i Fugla för mittel IF och TP och på 8-3 är det 8-1-0 i mot Skala. Ja, Björtrus har som första sida går nu lite där till han så spänningen om det klarar halta. Ja, och det är kanske att det är så mat att Sinte kan bruka igen like. Ja, akkurat. Helst har man sig. Ja. Och det är väl grejs till jag i löt ja så det minkar men det Abern är i attru där är första i attan för ja. Men så finns det är kanske så innan det när vi ser. Man kan slå på det teacher. Och går lite in i Brottstein och så Dalbo och Jankovic och Petron. Jonas Stenberg ska lära från Carnelsen långt in igen. Rasmus Sørensen sparkar ner till Patrick Johansen men ja så brukar det för frispark till Rasmus Sørensen att jag kan roas med just det att det är guldkort. Högre backen ju happe för det goda kortet. Frispark lappe väl linje att ha knå halv till i vänster och så ju. Ja, vi manglar det som mål för att sparka det snä gång. Men jag också räknar så absolut så jag om du köper talt så att man pröva satsa sin det mer alltså vi och inskifting. Det är som kan man så säga varje person att har avgrättan faktiskt väl eller rättliga väl vill säga men där lukar lite klar helt hjälpen från möjligheten och i sälla förhållandet men här och sätta något här så inte vara något att du helt stora helt så för absolut så ja. Alltså Abern här var så ena fantastiska stöver tar man väljer så nästa som tar gera. Här har vi missat bollen och ta komma i framdrift och där är ska man säga lycka till så spårningen att ta det rätt i avgörande men det gör det inte akkurat för där och tar få så få lyckas över att har må över öliga skarpt att komma ut där. Det Karin Nilsson som var som jag knar halva åter till Dimitri Jankovic långt åter till Malverjan Hein Stenberg stått nian till Karra till Dimitri spelar ner mot Mine och Abern fast spalt fot på styrelsen där. Jag är inte pressad men spelar väl. Aron Clemensen har ranch men har på hållna vid dem. Spelar sig rum och i vänster så ju till Jonas Stenberg, långt åter till Johan Danielsen som är i Agnar Holva, Jim ner mot Milen ut i vänster och tight ett så med lite så
långt fram med bollen för ut och det blir inkast till HB. Ja, det går ska man säga, går löder så att spela bollen väl så i mitten och det är väl en av bästa måten att välja sig på. Det är ganska hela bollen sin det mer och ganska få flott ska man spela långt fram av bollen och så hötta Lutsen resten. Ja, här var det väldigt gott jobb att spela väl bollen från så igen. Men så ända blev ju inte något som inte ända blev på själva men bakar mat att klara sig att spela sig in i det och vara ganska sen det man vi i det och inte alla tyna runt under trust. Här är det så Habjörner kommer in och AB Holna att Magnus Eisen sätter fyra den finner Trent Jensen till ettna slice och han kan skjuta nu det ger alla fint skott från honom men ta för några meter vi så nu Malmen går runt här från Trent Jensen. Ja, för runt och är verkligen Magnus Eisen som äger det här uppspel här och spelar Trent eller väl in från vänster och så lycka till så högra ben så vinner han tacklingen vi Rod Danielsen och kommer en gås och skjuter men som nästan öll har skott nu 8-6 men så är det färden ett på med eller så innan där. Har en fotboll från åter Dimitri Jankovic fyra men så kommer Öster Dalpo och man vinner Armor Jonsson kan komma in lätt det är första för det ligger väl där för att fram vi Ötlon skulle det ganska vara att grammar i HB-spelaren tror att just vi gör nu så tight och är nu så Armor Jonssons inlägg ligger just där på skärmen. Ja, ligger perfekt men trubblas jag vet inte om det står att läsa stövna att arbete man ser ofta den främst i alla arbete in mot närmast. Vi kan arbeta in mot närmast här vi fotlar för så har jag mött inläggen här vet som Öster eller tight men det är som att det är bojstöv och hoppa på bollen som utfrås därför har man alltid en arbete in och så kan man lägga en utfrås att man är flott spelaren så upp här. Men okej, spelar ut i vänster så jobb ju inläggen 2 öle går inläggen in men hoppar han för sent in i möterboll. Sören Samuels att högra back upp tycker ett inkastar stått från åter lite så in och har vi hållna här bara Patrick man tänker väl ner så han tacklar vi Trent Jensen har björn för one gick man roa till Christian Morrison som nu kommer in och AP hållna vinnen. Och det han finner resultat så skjuter han och hesa för han bakt då Hein Stenberg men han går runt. Ja, efter här och här är det beinleis här är det bollen som kommer nästan från familjen jag bakt upp på oss och från vänster och skjuter men det är så ska se mitt och Hein men så det är alltså det är okej tendenser och har på spelen alltid ja. Och Hein Stenberg lite grann har björna från Benjamin ska vara retur så det Jankovic vi hade någon i vägen. Björn får han här så var det Mina spelar sina mittlen. Det är Patrick. Rinner sent akkurat nästa men jag går bättre än Habjörn Trent Jensen här han. Nian och Habjörn vi någon till tight. Habjörn tight. Rokrafleton Jespersen väntar spelar åter till Jan Stavsen som spelar nu då i högra sida till Christian Morrison som för några meter fram vid bollen som väl in Habjörn nu. Vi kan roa Davisen vi ser lite på man Habjörn om och backlinjen kan roa men så för han akkurat och längt då tar vi målspark till AB. Ja, men okej, Rönt, alltså Christian Rönt lite att de värna vi så ska man säga labb ja för bollen och på men är rock det är det när vintern som ligger ganska efter vatten som ger att bollen fär akkurat för några fär så vi går för inte fär tror jag. Maspark det tycker Hein Stenberg lite grann in och HP hållna som akkurat in här och Karnelsen skallar han vujare så är det ut i vänster sida upp till Gulbart Nilsson så sänder bollen om mot Rasmus utan Sørensen men jag går då i första någon höger backen ju HP här han helt ner i hatan Fletcher och här kommer han efter upp till Gulbart och Abjörn får en någon här var nere vid backlinjen nu Jan Tråström detta men jag hade där reka bollen där och normalspark till HP. Tider shut down länka bollen till Magnus Eriksson som har gått plats här men så skjuter jag och vänta men vi ska spela bollen kunde rulla några meter in spelar som under vänster till Armor Jonsson som inne uppe hållna nu och gör det till tight björa och för fram vi en Abjara för fram vi en mur och nice nu mot backlinjen lägger så flatten 4 och här är Roker flöt och Jespersen har skorat 1-0 till HP. Roker av flöten Jespersen lägger HP och 8 ett gott förarbete här från Teit Jakobsen. Ja, fantastiskt gott mål. Vi då ser ju 2 minuter undan för en dömen här bollen över sparkar knallhårt in i luften men vi helt så för någon välja där så lägger bollen skott ut från till en Roger Jespersen som är pura laser och innan så är vi inne vid närmast långt utan möjlighet att jag heina gärna vitta och Leisland fullt uppe på. Ja, jag ska vi tälja mål och lägga så är det uppe på att HP är 8-0 och nu går nästan vänta att vi får mer action till att nu ska AP alltså framåt. Ja, 100% säkert så det borde ganska just och Arne för helt har bara väck men man också har jag alltid där var klar helt som inte tungna mitt i munnen och bara spalt har där var ska man säga mest några möjligheter av golvet så där bara blev vi och spalt utmärkt och särskilt ut i Sherwins så in här AP är för bant ju all upp och sända bollen ner mot Patrick Johansen men HP får skallan
utfra och kan finna ut inkast eller redan inkast till Happy live brassa i Marstri och Happy och vänster så ju tar det kött till nummer 14 Aron Clemensen vi är till Karin Nilsen några åter till Jonas Stenberg till Aron vänder vatten vi är till Jonas och rör sig upp ner som om mot backlinjen flatten för men jag kan roa och Happy för Fedras bollen trillar han där och det var nytt inkast lappe och Jonas Stenberg för att ta det kastar det och är till nummer 16 Gullborg Nilsen. Narska backlinjen för så ut från Hinevein och kommer inlägg Carl Nilsen här. Spelar flatt in i brassaien till Rasmus Dan Sørensen men har vi kom åter i mitten. Så kommer där färre Hinevein. Magnus Eriksson vi fotlare för tight färran han är uppat mer för långt ut till Armor Jansson som kom ner vi så kommer där om mot Brottstein Chap ju till vänster så ju Armor Jansson vill gå in inlägg och här är Ro Danielsen. Fyra och Abjörn från Brottstein varvar det ästne bulten Dion split en boll ner mot mine till Patrick åter till Dion Rensson sätter någon vägen nu här på från Benjamin fighta sig ner och sparka bollen där så det var hoppnat till AP så ja då det skulle till nu vaknar AP nu i alla spel nu nämligen och vi såg att där kunde isen att där flytta långt fram och ha sindra tryck på att det var ju inte nöjt till det men samma vi fick mais nämnas att har kommit en fantastisk gång kontroll upp här och att det ju vinster så det vinster syns jag har fungerat otroligt väl ut ja och att det har funnit inlägg och så arbetar alla och så vinner det så har något spark. Vi kommer ha något spark där vi gör nummer 14 Aron Clemensen och vi ska ta det och bollen kommer tatt i den målen här Ro Danielsen uppe men Färsörliga skalla mot målen men där har han en och lite så in mot målen men hesa för 18-4 mål det står målspark till HB. 1:30 minutter farna. Diston Happy 8-1-0 där kom till 8:30 minutter var farna och det var Roker av Flöton Jespersen och skora i målet. Vi har haft Bjørne Basten lägger in ja Abi Holm ut i vänster så ju Magnus Eriksson som är också skönlig hade det här och satt en hålla ut i vänster så ju så att Abi Bjørne frispark mot från Benjaminsen lägger med så in i Abi Holm helt ut i vänster så ju så kommer första utskiftningen där det har som kommer vi och tar välja att ta Christian Morrison ut och in kommer Paul Inkasson så ja det är ordentligt framme här i men ja men det är mig vad lär ut för en alla bara så det tar mig kanske det Jan Dam vill ha något distan outjord han har allt rätt ja men det vinst så men det vinst så igen här tight arbetar hända vägen och vi vinstar matchen någon Ara och Magnus alltså hon fungerar otroligt väl här i uppspelningen och att det farliga tingen att det kommer från time 3 månader. Ja, time 3 månader. Det vinster sig ner och jag vet om Christian vill offra till att höger så gem ganska för lite, kom för lite på sjuret ja. Och så han då som offra och så kommer man ganska vid 2 minuter än alla. Ja, det ser ut som en 4-4-2 som har börjat spela vi tight för i höger så ju så Magnus Eriksson ut ju vänstra bord och så Paul Inkasson och så Dalpo som bara ett var fram här. Det ser så ut. Ja, och det som Eisen gör det så har bara gänga väl ut för att det kommer ha bollen den nästa så har du en starkare i alla bara så Öster är ju gan luften men så Paul Inkasson Eisen har mer muskler mer power så kunde ju Eisen lägga bollar in alltså hur bollar in i fältet och lägga trust att han vill Eisen ett eget trust. Det är väl det här som ligger 18-4 ursprungligen. AP var någon där lite in och Happy Holna och här finns västni en AP i kall Arbolten för ut jag det Rasmus Dan Sørensen och så utla finns ju en snutt här vid lite chanda. Ja, nu spår ni när AP att skifta ut att det som är hade ju manglat det att jag ska haft en i min en tilldöm sen bara Olsen som sitter bunchen här en som kan la bil hava bollen och då är väl att det ska man säga skipa spel ut för honom och att kunna hava bollen lite som mer då är att det har haft bollen otroligt lite om vi färra att procenten så är det har som grejt om man tar så att när målet så har Abjörn alltså just som man vet framåt. Vi har Abjörn där och sen det var jetten i högre men Armor Jansson som ränner upp spel målvariant har Mattias Jesson och han sparkar han där och där inkast upp några meter in i och Happy Holm i högre så ju nummer 9 Søren Samuelsen tar det här för han åter finns vi kan vi lägga där att ha bein för att nästa bollen där Roker från Jespersen och den center på Linkas och stämmen Dimitri Jakovic för han vi hade någon ska att Ro Danielsen Ro in midringen till Aron Clemensen Aron Rex ju trupplagar med Fersen kort för frispark är bara meter in i och Happy Holna det bollen lite Dimitri Jakovic tycker så till Ro Danielsen stod vi till Karl Nilsen väntar vi bollen in mot mine till Aron Clemensen. Jag så sen att det var någon in i migration vi någon mitt fyra.
ut i högre till nummer 19 Søren Samuelsen. Det var det, en mot en. Vi är om mot backlinjen till Åtna Gullborg Nilsen. Färbalten flatt in i 16 meter, men har Bjørn sparskande det av, men han fick ut. Där får Fetter honom. Och så långt ner mot Paul Ingasson som helt väl på han. Nu är där Trutcher mot Simon just ner kontroll upp ner. Paul Ingasson vi fått lär för fin tight ut i högra sidan och alltid nog snäggra uppgör är det kommer åter men har Bjørn stad kan 4 mot 5 eller det är så gott skott där längst skott som Hejen Stenberg fighter sig ner och Bjarkar parerar han ut till ett happy inkast. Ja, men alltså i helt det är en stor mån och har där ganska mån så snägga det är att det är äckla eller månande mera beinleis och i spel och att det är så för någon år att tider som allt där I know. Att det är helt gå lägger och lägger upp mål bara fram undan och lägga var fer och hevra rymliga skott Einstein att det först skott jag här och få in runt och faktiskt utmärkt på spelet. Armor Jansson till Trent Jensen och go Elvin för honom igen i AP Brostein vi har finna Österalpo men AP Malvern kvicker ut Hejen Stenberg för Fetter Och så har vi dra sparska längt. Nian och HP Holvena. Rasmus Sørensen kan vi bringt med för längt från honom. Så får HP Bjørnan. Här är det Johan Trost Davidsen till Froa Benjaminsen. Och det vänster till Armor Jansson. Han sticker av bollen någon Elring Batfors i rummater till Johan Trost Davidsen. Långt det till tight och det högre till Johan Davidsen. Väntar vi bollen om han åter till Johan Trost Davidsen. Fres, vi har trillat sin till rätt och fram nu. Där här var Larsla är ju 8-1-0. Nu har spalt i 26 minuter. Målet kom för 8-0 så gärna och det var Råkraft Jespersen i skoret ja. Ja, som sagt 1-0 Hapen och det har spalt i 26 minuter. Vi får fratta också gånger är stanna. Karin Nilsson här. Lite bulten om man hade backlinje men från Benjaminsen sparskar också. Framvis 1-1 Fugla för fratta vid. Jag ser där att det TP som jag ser störskar ut i myntena och vi satt några läger här till. Ja, som bäst för det här och det var målspark till AB. Så får den utskiftningen som du rätt löst Johannes. Var Rolfsen sen klara kom in. Då var det Seichan upp med Gullborg Nilsen och ska ut. Nu kväll det. Ja, men jag hade nog slagit men jag ganska vant att utskift kom ganska långt i halvleken att jag var öliga eller hade trubbel vi att varva där bollen där vann igen. Och nu känns jag likar in som Torer vill ha bollen och då väl att ska man se fördela spelet ja. Det är för lite att du kör upp över och nummer 2 ju syns att lägga Simon in så kanter att rätt. Simon Samuelsen kom in och kvar ut. Det var ja, Mattil. Men jag tror för en tvär nutcher spelare rutinerade spelare både oss och Rasmus Sørensen, ja. Ja, Rasmus Sørensen förut ja. Så spurningen om det hjälper ja, men det har bara några grammer i snattan normalt att det här var där man som sitter inte lika som säkli långt att dra väl men det här var spalt efter samma liste som det har gjort med inpassning av Disney. Men tycker jag att det ära kunna göra mål. Frispark till Abe. Barrolsen. Prövar lägga på snön i 16 meter men ändar inte att ha målvärden och tofft och frattar vi att här är framvis 1-0 till Beata Trush. Det gör väl också att Abe en lövlinje om där skulle det hälsa. Ja, helt överst. Jag startar bara ner till Tröntor som vinner han. Så tror de Robert Danielsen här, men Tide Jakobsen är klar, sitter fyra. Rowe från Kott, men domar så bruksla domar. No. Frispark till AP, jag vet inte vad det har hänt i här, men han och i öyn är Robert Danielsen och gult kors här till Össur Alpo och Rowe helt att det skulle haft en annan lit. Ja. Så vet jag inte om vi får sådana några mer här. Robert Danielsen tar sig vid linjevärjan.
Ja, men det är väl en stöva, alltså den här bollen är färdig till tight och så alltid, jag syns det inte, men det är det att Össur hever tidje beinen undan Roa och han är pur i luften om att det är och fär så ett godskort. Jag aldrig damer så ett stövna, damer lär spela gänka, men jag aldrig linjevärden görs av varsvita. Ja. Tjugo minutter etter vanlig og like in her, framveges 1-0 til HP, som vi maler som råker flott med Jespersen skjeit. Her er AP som har sett alle på gang, setter lenka på snia mot HP Brottstein, og HP får sparska ut fra at AP vinner opp i mine, her er bare Olsen som er kommet inn. Vi er fram vidt Feiman, HP nesten til 3 eisene, regner å finne villegere, men så reker han skreft. Og så kom der kontra, Trønder Jensen, vi får lære fer. Och han kan blå via Erik om han vill. Här kommer Dimitri Jankovic efter honom. Lägger bollen på tvärs och finner pura fria vi spelare. Så skjuter Össur Dalbo, men han gör allt och den tjej. Han skulle skåta på en av vägen. Össur Dalbo, han var rättliga frier. Nägra ut i högre och en gåvar stöv. Men väl där boja och så var han tacklar Roman Danielsen. Össur höjer bollen än. Och för som kall och för frispark. En meter från backlinjen ut i högre Surjo. Nu skulle Abram passa på, nu hade han misstött det totalt. Ja, nu fick vi korsen i morgon i Adamon. Ja. Annars har vi gjort tvär utskiftningar, Bar Olsen och Simon Samuelsen kommer in för Rasmus Dan Sørensen och Oppna Kulborg Nilsen. Ja, annars då från undan Össur möjliga skulle skåda på den vägen. Fantastiskt gott arbete från Trent Jensen här arbetar i mot vänster från mig och lägger bollen pura fria när men Böle för landa bollen och så kommer Rowe ut och fär tacklarna. Han kunde skåda det sekunder för Aron Rowe nåt ut vid när ska man köra. Öle går tackling. Men att den går stå jobb. Ja, Magnus Edson får täcka frispark det tatt vi backlinjen 2 meter från backlinjen och kan lägga den 4 när Habjar kommer in i brottstein. Han lägger så tatt in att mal någon Henstenberg för boxen utifrån. Vant inte helt av en Habjar får stått utanför brottstein lägger ut till Trond Jensen och bruksla domaren och till en AP-spelare liksom skatter in i 5 meter. 1-0 och en halv minut till färden av Archon støvan 1-0 til HP, men nu mål kom i ärastande. Ja, målet långt kom i efter skala, nej, Svenka ska ju orsaka rustning och det är 8 skala. Vi har akkurat lagt av jag bollen och så känner man vad det är som händer. Ja, det var Peter som kom i köknen och i skala så jag så jag. För mig så det som det är ett hårt inlägg som räcker ovanliga och stonchna tvärsrom och han för in. Så nu knappt jag 8 Ja, så pratar vi att nu är Jaunlager av skalan, støvan 1-1. Alltså 8 mellan det 8 och skala och det är Peter Dan Jakobsen som är jämna för skala och Svenka skärm. Så är det just nummer 7 och Tebe. Här är ösna kommer ju att måla träd och vi tar att ha en lärsna vi och kommer att börja möte. Ja, kommer 7 som är vår Lazio 8 är ju passar det. Ja, det var så jag så Lazio 8 det var så. Så mål kommer ju fuckla för ösna här är Uje för 8 nu. 2-1. Adesina Laval lagt Uje för 8-2-1. Här är Hapes Miralbe, Arimor Jönsson till Magnus Edson. Du rycker väl med tar på år. Och han här kommer Arjo mot backlinjen och räcker han upp och hotna till HP. Ja, så ut framhållande att vara Lucas som Leichlin till att öppna världen så AP till när Mr. Sälja. Hotnaspars kommer väl in och jag alltid skallar han A en avgöras över nytt Hotnaspars till HP. Roker av flöten Jespersen teker Hotnasparsen. Tatt till Malmö. En avgörare som teker emot det. Och så vandrar Mitche. Men avgöraren får fätra honom. Bara Olsen kör han där och Malsparsk till AB.
4,5 minutter farner, framvis 1-0 til HP, og vi har ikke ordentlig se AB høtta HP Mali en så igjen HP leis i 8 ta og i 8,5 minutter var farner Johannes, men omkring så mod der framme satsa för hela sättet. Ja, men det spårningar om där alltså trubblas att ni vet han att Habern har helt ju av fram över öliga ska man säga. Alla på det ursyn och spela och har varit trust abläggaren längt att det var plan så att nu kanske möjligt här. Ja, inte med inlägg och där jag har ett HP på en och tar vi inkast till AP där var det split så det kommer inlägg här, men jag live i brottsstein match kanske vill ha tvåa in i brottsstein och Danielsen är där inne och till Dimitri Jankovic Eisner by Krutstescher och spännande vill kasta stått ut till Søren Samuelsen åter till Dion Split skulle röna komma med inlägg här där så åter en har så det hotna spark till AB. Och här kommer där hötta. Ja, det är ultra därför så det är snett att i själva spelen någon ta hävda vi öliga tro på så där mon. Ta det så det bollstönar de har simpelt ändå på. Så för hotna spark att komma från Dion Split där som är väl inne i brottstiden för vi flyger och kan så kan Søren Samuelsen skjuter och för fram i mål någon en stor möjlighet till AP här. Ja, var det så man han fänkar han sen ju till vänster ut emot 16 meter någon och Reiner är placerad i motsatta tryckant och jag så inte här så är för han bak för syna men här kom så en stor möjlighet till AB att han ena hade sparkstöv i höger så och Simon Fersor i toren och är Fersor att så inte här var gott skåd men så vinkel kan ligga ju lite synd men hade väl så i kursen så är en Gustav så några poster för AB så ska man säga chansa lite och så att det bär till taj så stövnar uppsanda och så kom så att det inte en stor skärm här. Ja, för han är vi. Ja. Ja, och klart bäst möjligt att köra upp ja och jag lyssnar faktiskt så att till. Trentor Jensen om man då i vinstro till Aramor Jonsson. Han är med till familjen sen låg åter till från Benjaminsen in AB hållna till Magnus Eriksson som spelat en gående stadie. Mr. Sobalten, Abjørn Hevan, Dimitri Jankovic till Bar Olsen, Bar äldre på han till Karin Nilsen, Kari om han i högre till Dion Split. Halda Abjørn på han och så för Patrick Johansen Felter. Nästan av själva milinne, när ut i högre så ju sin sista utskiftningen från AP och idag. Det är Joben Drengastein som kommer att Archer spela för Bandåsfället i Brynner. Ja, som man säger så är alla troffarna spaltar ut och så spår ni för att det får besked. Och nu sända där Eisen där stora range där fram Rod Danielsen och Dimitri Jankovic och Bar Olsen han tog väl att lägga sig här på där det är bara meter in i HP hållna frispark i när det högre så ju bara för att skjuta nu och lite nian och i HP brottstein och för är här Rod Danielsen ska lära sig inte vi är kvar för fätras ner tre bollen ner det är Abjørn för första kommer in och i HP brottstein till Dion Split som hel fluktar han en halva meter upp om HP mål ett gott Abjørn. Ja men ja han skulle nästan finna Mara Borsjord en god stöv och den där stöv rå och vinda första bollen och så blir nummer 2 bollen lagd åter om vänstra back här och här Dion kommer ligger till högra benet Jonon och han plockar till och för point om för att den stora chanser så Abjørn kunde så tvär mot har haft två rättliga stora målmöjligheter. Utskiftning av Hapelinon, Armor Olsen som klarar att komma in och det är för Magnus Eriksson och Magnus Eriksson kommer väl lagt över sitt avryck i det. Helt säkert. Så det visar sig att jag har över Gustav ser lycka fram till nu fungerar rättliga väl så här. Så flyttar där Tide Jakobsen ut att vänster och igen. Jag hade Ari för ut i högra våra spela. Ja, och det som kanske görs det öligaste är att alltså Ari Jansson är öliga ska man säga agruden att komma fram vi och skapa ta bredderna och ta tyngden att det ger att en backe kommer fram vi nästan konsekvent. Vad ska för det att ringkast till AP väl när det räknar halv ut i högra så den samma sen kastar det stått nian till Dion Split. Dion har man i Richmond men väntar väl vi någon finner Karin Nilsen. Helt på han satt en jäknar i halva till Stottelbar Olsen som närskast milinne över Armor Jonsson i Richmond och kommer flyga har rätt som bara i tvåde bästa borster men AP vinner har skott efter natten vinner. AP sparskande torin och AP hållna med Dimitri Jankovic sätter sig rätten skallar han igen och AP hållna. Och så är det Dion Split som littrar efter Patrick Johansen. Han vill hålla dem kort alltid och så kanta vis domaren dömer som att det blivit till ett gott kort. Det är snällt alltid. Han var i slanch måste döma lite. Alltså det som händer Patrick för oss där vi hade Frode Tegel Lucas Ojan han är öjliga häppen domaren hickar inte efter Frode för kunde gott med gott skott så Frode ja och heter Verita så blev han utvisad till han har gott skott. Ja akkurat och öjligt ofta play domaren över konsekvent så stäcker han någon ska man säga mot alla och bedla stäcker den går över vi halta så där så play där afetla kors men här må Habern och Frode ja
tar ju häpnar alltid jag står. Så det är inte något grovt, det är inte något egoistiskt, men det ger det att Patrick vill stäcka över i framdrift och Ja, han spelar ju gott. Ja, akkurat, ja. Bara Olsen, vi får sparka till den här vet 15 meter från brottsside har på inte några kan för att skjuta att det var inte men här är flyer kommer in och i HP Brottstein blir väl till att lägga ett inlägg och är han öl optimistisk och så tar han ett längskott men lägger konsulta han har gått längskott men är snart gått inlägg tar vi ett inlägg man räcker och hötter Paul Inkason så ska han från att till bar ska han om mot backline här Dio split Champion inlägg men inte näkar som helst kvalitet för här så det bara för att Malage HP och där var målspark. Ja, synd det är öliga god stöv att ta vi också dig boll. Det är sista två där bollen har öliga god. Det kan nog ja, gott målspark från Ted Matras som sände Ted Jakobsen nästa ut i vänster och så ger Carl Nilsson frispark mot honom och till ena ut i vänster och inte så långt från Brottstad i matchen nästa kan man kan lägga ett inlägg. Carl motmelder. Frispark vidare till HP. Så vill det vara Trent och Jensen och i fyra attacker till. Apen sätter bara en man i muren. Som sagt det känns då kan man skjuta på mål men Apen sätter 6 mans in och i AB Brottstein. Från Benjaminsen med landa kommer igen. Aimo Jansson är inne i äsnen. Och så kör det Paul Inkason som går upp nu. Så kommer det från Trent Jensen. Tatt in att mål och ja ända vi blir skott på mål och man gör det vilja lite ta vet inte men Hein Stenberg måste slå bollen på med försönsta. Ja, man kan bara tycka att det är så blandning inlägg halvskott det är inte en kraft men han lägger in och det är lite låt som har här vid ryggen och det ger att bollen för att inte skruvarna in det där. Så det är Armor Olsen och för att ta hotna spark ut i högra sida har vi vänstra benet och att här är Patrick Johansen som får nu från Brottstein som Samuelsen tycker emot utanför men har en att vinna en under gör så är nu och så funna det vill jag är alltid arg för runt bollen upp ner backlinjen lägger så en 4 men så vill jag tro bollen akkurat utanför. Hein Stenberg ska ta målspark och är en fors och en halv minut i färden framvis 1-0 HP mål kom till 8-2 mot var farner till var Roker och Flöton Jespersen i sketa. Annars 1-1 och Tofton i mitten på 8-3 och Skala och i Fukla 4 är UF 8-2 mot TP. Här är det så frispark till AP där var Halla och Dimitri Jakovic. Carl Nilsson för att ta till. Lagan ska vara bara Olsen. Tekta stått till Søren Samuelsen. Søren in mot Mine till Kara. Är det för har jag rätt från av en så inkast några meter in i Abihållna. Vi gör avgörande så. Kastar igen om man mot backlinjen. Och här sen bollen förut och där var målspark till HP att det var jobbet Drinkastad som inte får ett inlägg här men ett nice inte. AP och Bruksvinner utskiftningar hade HP över ena efter om det är Joy. Här sitter med landa Barstad Vartom och Jakob Hansen och matchen fram till mål. Ega målvariant Niklas Thomsen. HP har bollen ta komma väl den AP hållna här där tight och alla krästet inlägg in och i 16 meter och här kommer Hein Stenberg och boxar han väl utfra. Och då man stäcker det någon tror jag att han kommer rätt ut och boxar man kommer vi fotlare kraft och han tar en HP Ja. Vi tar en kommer ut. Så inte rädd för att det är väl ja, baby. Palinka som bör. Nej, han centrerar alltid. Centrerar. Ja, så är det Össur och det får inte inlägg efter här och öliga gott Malmö-spel och det är att det händer lite Paul söker bollen, Hein söker bollen och så är det bara spårning hur ska man köra rakter minus då och så finns det Malmö har alltid den firman med händerna och kan ta alla lösen det fyra så här. Men alltså det var så alla och det är nu Magnus skiftar ut och då röstar han och då ska han få upp på men till start det är så vänster så nu det så gott nog tider bara flott över och James ner och gå inlägg ner efter som är en manliga väljer fyra ja. Det är ganska styrt så vänster backen till HP som du ser tar bättre fyra nu Armor Jansson så han kommer näck för överlappen och så är ja och det är väldigt öliga näck av tog och det är så öliga ska man säga pent ut och chansspelna och målet kommer ju ice ner för och inte var flyger öliga gå inlägg som det bara manglar att en alla bara skulle möta. Vi har hoppas med bollen spelarna man vänster till Ted Jakobsen som nämnde är mest här till händer ut i vänster så ju HP. Vi så stäcker över Carl Nilsson tar inkast till HP.
Så Össur klar att spela efter. Han får lycka ut om och kommer in att Össur. Talto. Armor Jonsson är nu i vänster till Tide Jakobsen. Är som Sören Samuelsen upp i mitten sparkar han ut. Fyra först mot Farner 1-0 till HP. Inkast som Arre för att attacka. Till Össur. Okej, då tar vi en sparskar en avgöra och tar vi hotna spark till HP. Och tar sändas ut faktiskt nian. Jon Trost Davisen och Fro Benjamin sen med landa komma nian i 16 metern. Så kommer hotna spark och det kommer till Attare Stonk och nej det fann inte naturligt men han häver den där Armor Olsen lite så in i brottsägen. Och jag vill ha skottet och så vill jag blockera där får ju inte från Roger Flott och Jespersen han nästan helt fluktar och räcker och Dmitri Jankovic på förut nog tatta spark. Ja men det faktiskt en fin rönt och nej kaos mot mål med boll som himmel över så kommer ner och eller rinker bollen som räcker rätt. Går så ser nu gärna ju för en pom häckning efter för mål. Hotna spark Roger centran in i brottsägen och här är en Hapjar som får hött ja men Hapjar får så ästen sparka bollen bort och han får ut hinner med in över där inkast till HP. Alla vi brottstäger matcher så AP och slicker en Hapjar ger man av era Fro Benjaminsen. Slicker in ju i förbättring så AP och finns en skia. Annars ett och en tofton mellan Björntrus och Skala och i Fukla 4 UF att 2-1 så blir det just ja fullfring. Ja, det är ju samma vi hoppas. Här är som sig ha samma ska man säga struje för framåt. Att det är lite ju här ja där och skulle efter det ner 4 av oss göra. Ja. Men nu så ser Urslin halta så är det väl ett nog så stort glopp från kvart 6 och ner efter dem. Ja. Stiona. Det är rätt alltså det måste man ha en över bulk och en ska man se nere bulk men så det UF och HBRS det ska inte till andra fänka hin linjen. Men det är ju möjligt att lägga från och har utgång där. Jag hade hon över faktiskt vill gå. Ja, och Habjørn Bjørn av efter har bollen ut i höger så ja. Finna Paul Inkason som kommer in och i brottstegen kan han skjuta för ja det ger men han får inte skott så bollen trilla fram vid stånchen. Men jag vill det som du kommer se har average vill gå det hävdar vi men nu vet jag inte om average kanske är väl läkare läge är det för tjänastan för Habjørn nu eller det bara in räcker inte ordla där och ta så att har haft var fina möjligheter här i Örnhållet att jag kommer att röja tror så att alltså en live distance ursligt det är inte avgjort att hoppa fram i ett ali som två är mera bollen och mera målsökande. Hej Stenberg centrar en länka boll nian och Happy Holna Simon Samuelsen för och någon enäga in i Happy Holna helt ut i vänster så gör helt på han spelar så i rum och i höger Søren Samuelsen stått in i Happy Holna ut i höger så gör finner jag vill lägga och där komponeras i jötnen Søren film kort med French frispark Paul Inkason kommer att välja och så en knallhör tackling från Søren Samuelsen mot Paul Inkason där man kostar guldkort det gör det nästan. Ja, alltid att Haldan har haft det mesta på plats vid korsen och alltså Froe kan gå så se han var gå så häppen han är flex så sätta. Att det var inte nu i läge allt. Och det hör tackling alltså det är lite fart nu för aftan och tacklar alltså så då man öle kvitt vid korsen. 8 fors minutter farner domaren för så där när 3-4 att rätt. No. Så ropar han nästan till Paul Inkason. Jag vet inte om han ska ha kort nästan. Jo, det fan. Jag vet inte vad det ska. Jo, nej, jag hade det som domaren signalerar det är att när Søren är tacklan så har han ett trust eller som vi handen ner brinken någon och så får han gå skor för det. 2 minuter 30 vann ju like to in här och Archon 8-0 till HP lagen höra och så gånger i hinbandes nu. Så Taitor här kommer in då i brottstegen så AP lägger han tvärsrum och så blev det nästan ofixt men och AP kan sätta en kontra här så med Samuelsen nej så skulle det att shot där ja det är de flesta Habjørn ner kommer på plats nu till där nu väl och vilja Dmitri Jankovic till Søren Samuelsen Simon Habjørn vinner ner
Roker och så var frispark till AP och hette väl en stava som där skulle räna sätta fast nian. Och det gör där det sätta neck var Josa blåar touch nian. Upplagt av Olsen Texar av Vesson. Eider tar han stått. Jag vet inte en god löst. Men här kommer så inlägget från Bare. Och där kommer väl till att det stång. Och så vill jag skalla över utfra. Och där frispark till HP. Maspash kommer lägga ner för Paul Inka som lägger på sjusen här där så skjuter. Gott skott från Össur Dalbo. Ja, bara spår man räkan rätt, men här är det utspark från tajt här och det är öjligt upp i oj mivärne tja AP här och där öjligt gott stöva så Dalbo som röj och lägger han tog jag väldigt för hand och har inte nå väl men att det var en chans från som tajt och malvärden skapar. Så är vanliga lagt och i en färren. Jag vet inte vad och domaren har lagt att säga att det sa inte skälte om det är very uppe. Ja, här får vanliga lagt och för löt och så igen. Jag vet inte vad domaren har lagt att säga men jag vant att det trutchar eller 4 minuter så läs distribuera här det AP som är i alla närskast HP Brottstein men så sparkar Trend Jensen om borstur med om man att AP hållna Robert Danielsen här han så när man till Hejen Stenberg, Hejen första för ut till Karl Nilsen som satt något i vänster och Eknar i halvan. Och stått vi är bara Olsen, bara vände och valt någon han resten in i Eknar i halva i rum i högra till Dmitri Jankovic, Dmitri till Rova Danielsen och några bitchade upp så där kan sätta ett allop välja igång till Abjörner. Och Rova ut i vänster till Simon Samuelsen, långt rätt mot Mina till Karl Nilsen, Karl spelar som bara ner mot Happy Brostein och jag tror Stavsten sparkar bara borster. Bara för fätra någon lite så om man mot backlinjen ut i högra men här där Armor som sparkar borster. Skallar han borster och bollen in att Habe Brostein som Samuelsen för 8 för det. Röjner så spelar han till Dion Split som in i Brostein och i högra så men för och längt och där vill Habe Malspark. Man sitter sin känsla om att det har varit här ja. Ja, men det är det rätt alltså det är så debutstövnar här det stämmer bara sparka bollen i fyra och hoppa på mållägen bush så taggar där stått Jan och därför bort jag inte tror att tvär av debutstövnar har först vissat tvärta största målmöjligheten till AP här i Örnhållaja. Det var så den ena var rättliga stora så att vi är från en fjärs ganska så tar du inte färdig att hänga samman att spela ordentligt, ja men satsa på det bollen och fata bara in i boxen här och vinna första bollen, vinna nästa bollen. Det gör det 2 minuter undanför för och komma till målmöjligheter på stort. Habjörn har bollen in i Eknar halva. Paul Inkason sände så Össur det och han är pura fröjer men här kommer Hejen Stenberg ut och jag välkomnar ut här av AP Malvärjan och så frispark till AP Eisen skulle där General Schatte av Vanja lagt en längst färden som sagt jag vet inte riktigt vad domaren lägger till men här kan det vara en neckmarn med något rätt det. Teston Roa till Bar Olsen, Baror till Dmitri Jankovic Narska Smilin ska spela någon ja finner bara Rattors men nu kommer in och har behållna långt ut och i högra och finna Sören men Habjörn kommer i mitten Paul Inkason missar bollen så har Abjörn att mitt fyra Eknar i halva och Roa Danielsen reker in i midrange någon har gått plats lite så en länka boll in och i Happe Brottstein Jan Trost Davisen vinner första för skallar från som Samuelsen skallar in mot Brottstein någon kan det där vi till Armor Jonsson som sparkar en borster och så går ni Habjörn kontra så för tight till den skjuter med Auren han kommer och han är fröjer nu och Narska Brottstein och han skjuter på ett av Hejen Stenberg krönar på mittenbein ja men en risa Happe chanser här där kunde verkligen sett punkt om här. Ja, och en stor bjärg för Hejen här ligger ju allt till att han ska kunna skåra med Hejen ut och Lucas vinkeln Lutland till honom och så prövar han sig med beinen för att det är en så och den ekvitera och men han om som krympa samman här han ska krympa samman och för faktiskt stor bjärg här. Och Abbe Röjn rattar fotbolls nu vänster så är det Samuelsen så får fram vi en och nu kommer man in mot Brottstein någon är kommit in där var check 4 lite så i rum men här är passen skallar ut från att det är Jan Trost Davidsen börjar att för lukta när vända Miklas står vi här så
AP bollen gånger som drar fram och så fär har där AP frispark i mitten Mina och 16 meter och längt ut i att skjuta men det ganska tar alla systemöjligheter att jauna på Rolsen för att ta det och så kommer en annan med som Dora skorar mål till målvärden till AP som kommer redan till nian och AP brottstein det är säkert alla systemöjligheter skorar vi kan en utskiftning Aren Barstal Vartom ständer klar att komma in och utför nummer 14 Tad Jakobsen. Ja, TP och Jalna emot UF fotboll för 2-2 här i frispark till AP Mittelmina och 16 meter in bar Olsen stänger bollen AP flott allt så ett folk fram. Jag vant han för att lite inledda kan så Rodan jag sent Dmitrij Jankovic är här målvägen nästan i Hejen Stenberg så lite han in och kan så han ska lägga ut från så detta för fötterna och kron till Simon Samuelsen och så sparkar Hapen borster Paul Ingasson för ut av borster här inte målvägen så AP bara över han in i 1 meter in i Happy Hole här kan inte vara näck efter så sparkar där han igen mot Brottstein efter Dmitrij Jankovic är här uppe Happy vinner ska han från Rodan Danielsen lite in till Brottstein men här är onchen utan Jekvan Roe Davsen ut i högra så och färbollen och hattar man nästan för att vara till så reker han vi fotlar för det men nu är Bruksla domaren Happy har vunnit en tilltrångte seger just nu Happy Linus med för så näck var dyster utan att vinna men en Harcha AP som efter draknar och i botsrun. Ja, men jag får uppenbar säger inte då Aben have att fina möjligheter här och vi sätter halvlek men hit jag efter alla offensiva minuterna så här var Hoppjärn alltså Eva läste av målmöjligheter till att köra det tick time men det gör där på tammat inte och vi att det är det ena mål i Aben have säger målmöjligheter som nog ända för komma att det bollar men ja fullt upp på sidlopp. Ja, och hatta vi resten till sista hian vi för skunda kom till en annan spännande lister som vi i Gundadalet har inte samröver i utvarsen här av Archon men vi gör så det samröver till 3-2 sendingarna som kommer i andra kväll. Vi kom bara till ena målen där kommer Satna Hallejen tar i 8 volt rush mot vår farner tar var Roker av flotten Jespersen som ser det för 3 mål Stion till Hape. Vi får att tacka för Jakob. Rune Dam är steg för att få mynter ut till Strömmingsna. Johannes Jakobsen var vimästare och Leif Fredriksen har sagt det snart. Maria Tuganst ser Jakob Kossi och i Hinneberg det ända. Vi får tacka för Jakob här från Archon.